Vi har tidigare pratat om ska vi uträtta stordåd inom webbprogrammering, programvaruteknik, datavetenskap, så händer det i grupp. Men vad är din roll i gruppen? Jag tänkte att jag i denna lite korta videon skulle prata lite om olika roller som man kan ta på sig eller skjuta ifrån sig när man jobbar i grupp. Min tanke med videon är egentligen mest att det ska väcka lite tankar. Ni ska börja reflektera. Vad brukar jag ta för roll i en grupp? Vad borde jag kanske ta för roll i en grupp? Vilka roller kan man då ta i en sån här grupp? En ständig roll som ganska ofta behövs i den här rollen av sekreterare. Vår allas mamma eller pappa. Den som bokar alla möten, som skapar Zoom-rummen, som lägger in i alla olika kalendrar och så vidare. Är det en roll du tar på dig? Eller är det en roll du förväntar dig bara finns i gruppen? Sen en annan roll. Den som bestämmer. Chefen i gruppen. Pekar med hela handen. Ditåt ska vi. Utan egentligen att lyssna in. Vänta in de andra. Hitåt ska vi. Är det en roll du tar på dig? Så har vi tekniknördarna. Det är det enda som är viktigt. Att vi får den mest tekniskt svåra lösningen. Det är det enda som räknas. Hur många rader kod har du skrivit? Hur har du bidragit i gruppen? Men kom ihåg, det finns så mycket annat än bara raderna kod i ett projekt. Måste få allt runt omkring att funka och få gruppen att funka. Sist men inte minst så har vi rollen av slackers. Den där som förväntar sig att alla andra löser kalenderbokning. Alla andra lyfter upp laget. Fundera lite grann. Är det du som tar rollen som slacker? Den som bara förväntar sig att allt annat löser sig. Slackern bidrar inte särskilt mycket i gruppen. Och det är ju det egentligen vi vill. Att vi alla, med våra olikheter, våra styrkor, även våra svagheter, får bidra i gruppen på ett bra sätt. Så gruppen fungerar på ett så bra sätt som vi faktiskt bara kan få en grupp att fungera. Det är då vi uträttar stordåd i en sån här grupp. Så reflektera lite. Vad brukar jag ta för roll? Vilken roll skulle jag vilja ta i grupp? Skulle jag egentligen vara den här sekreteraren som bokar allt? Eller är det bättre att någon annan gör det? Eller ska vi delas om den här rollen? Fundera lite. Nu får vi ju chansen att faktiskt jobba i grupp väldigt, väldigt mycket under den här utbildningen. Så fundera lite. Kanske nästa gång ska jag vara tekniknörden som bestämmer alla teknikval. Eller jag ska vara chefen som pekar med hela handen. Reflektera över vad är din roll? Hur borde din roll vara? Och sen ta tillfället i akt att testa på massa olika roller. Nu när vi är i lilla tomtens verkstad här. Där vi kan få testa, där vi kan få leka. Innan det blir på riktigt, ute i riktiga världen. Lycka till med all gruppjobb som kommer hända. Och lycka till med att hitta din roll och testa på alla de andra.